Hallå på er! Idag ska jag visa hur otroligt lömskt det kan vara med en slirad generator-M och hur jättestor skillnad det gör på laddningen. Så, då har jag kopplat en multimeter här direkt till batteriet som är under baksätet i den här bilen. Så jag har det inkopplat hela tiden medan jag kör så jag kan se vad som händer med laddningen. Jag slår på den nu när bilen är avstängd så får ni se vilospänningen på batteriet. Och notera då att det här batteriet köpte vi i förrgår. Precis innan julafton och var ute och julhandlade för att det gamla batteriet dog. Så att det är i princip helt nytt. Så laddningen borde vara ganska bra nu. Men inte säker på att den är det. Ja, inte alls bra. 12 volt är i princip nästan helt urladdat. Fulladdat batteri ska ligga på ungefär 12,7 eller så. Så det här är riktigt dåligt. Och då har jag ändå precis varit ute och kört 14 mil hit här. Och det är så bilen laddar nästan inte alls när jag kör. Lite lurigt då, för när jag vrider på tändningen så tror jag remmen kommer gnissla. Vi ska få se. Lite gnisslan där. Och då ser ni att när jag startar så går spänningen upp på närmare 13 volt. Om jag försöker varva lite, då gnisslar remmen. Spänningen kryper upp lite grann. Nu gasar jag mycket. Då slirar den riktigt mycket och sen till slut så låter den sluta slira där. Och nu laddar den allt mindre och mindre, även om jag gasar. Och nu har remmen i princip tystnat helt. Det är lite lurigt alltså. Man skulle kunna luras att tro att det funkar bra nu. Litet gnissel hör jag. Men det är diskret nu. Och när man är ute kör så försvinner det helt. Jag kan köra en bit så illustrerar det ännu bättre det här lite lömska med att remmen inte hörs när den slirar. Vi ser om vi kan backa ut här. Nu slirar den rätt bra igen. Och spänningen går upp lite. Ja, vi hör den fortfarande här. Vi ska se, när jag har kört en liten stund så kommer den att bli helt tyst. Mycket riktigt, så nu har jag bara kört några hundra meter egentligen får jag starta det och nu är remmen helt tyst. Inte ens som jag gasar på så hör jag någonting. Inte ens som jag frikopplar. Inte ens så när jag varvar motorn på det här sättet så hör jag något slir alls. Och så ser vi också att spänningen kryper allt lägre och lägre nu. Så nu är jag tveksam till om den laddar något alls. I princip så bara dränerade batteriet sakta. Och nu har jag inte ens halvljuset på. Ja, så blir det ännu värre. Nu sjunker spänningen fort här. Och det är lite lurigt. För om jag bara kör så här och inte hade haft min multimeter så hade jag trott att allt var okej. Och så var det faktiskt i morse. Jag skjutsade Elinor till jobbet. Och vi märkte ingenting. Remmen slirade lite när vi startade. Det var iskallt ute och den tystnade på 30 sekunder. Sen tänkte vi inte så mycket på det. Men sen när vi hade kommit nästan till Växjö, ja då tändes ju den här laddningslampan. Eller i den här bilen är det faktiskt en liten display där det står varning, volt eller ett batteri så. Och det tänds inte förrän spänningen är väldigt låg. Jag har testat lite och det verkar som att den behöver krypa ner till under 11 volt innan den tänds. Så det här kan vara riktigt lömskt. Om man är ute och kör på vintern så här, startar på morgonen, slirar remmen lite men sen blir den tyst och man tror allt är frid och fröjd. Och så håller batteriet på att bli helt dränerat utan att man märker det innan varningslampan tänds på den här bilen. Och nu är vi nere på en bit under 12 volt. Och det intressanta är att bilen laddar faktiskt bättre på lägre varv. Och det är ju ett tecken på att generatorn funkar men remmen slirar. Och det blir ju nämligen så att en sliten rem, den har en lägre friktionskoefficient, alltså den är halare. Och det blir ju så att
så länge man håller sig på en belastning på remmen som inte är så hög, då kommer den att rotera med remskivorna som den ska. Sen når man då en kritisk gräns där greppet på remmen blir lägre än så att säga kraften då som verkar på remmen för att driva runt remskivan på generatorn. Och då kommer den börja att slira. Och så fort det händer så ser man att spänningen sjunker. Så nu om jag ligger och kör på kanske 2000 varv eller så, då har jag en rätt dålig laddning. Men då tar och frikopplar, låter varvet sjunka, då stiger faktiskt spänningen för då börjar remmen greppa igen. Och så när jag försiktigt accelererar, då går generatorn lite snabbare och genererar mer och mer spänning. Tills den når den här kritiska gränsen då när remmen är för hal och börjar släppa och slira, då sjunker spänningen igen. Och det är liksom ett då klassiskt symptom på en sliten rem som slirar utan att det hörs. I alla fall, det här illustrerar hur himla viktigt det är att inte köra med en sliten generatorrem. Inte ens om man tycker att den bara gnistrar lite grann på morgonen och sen blir tyst. Den remmen kan ändå vara helt kass som den är på den här bilen, vilket redan har kostat oss ett batteri och nu håller på att kosta oss ett batteri till. Håller på att gå av där med? Alltså, du bara kollar hur många sprickor. Alltså... Är det för att den ska bli mer flexibel? Nej, det ska bli en video av det, eller? Ja, fast... Det blir bara voicer. Vadå, nu igen? Ser man någonting? Vad säger dina ögon? Åh, vad fint. Ska slangen bara perforera på massa ställen? Jag tror det är original. Än så länge slirar han inte. Nej. Nice. Så. Mycket bättre. Då var remmen bytt och jag är på väg norrut igen. Och det gjorde en jättestor skillnad. Den där remmen såg ju förfärlig ut verkligen. Det var ännu värre än jag trodde den skulle vara. Och riktigt såhär glasartad liksom. Så att det är inte konstigt att den slirade. Så nu ska vi se, upp till bevis. Har jag vridit på min multimeter här jämte mig. Nu ligger jag och kör i 90 sådär någonting. Halvljuset på och har lite fläkt på. Och vi laddar, vi ska få se, 13,8 volt. Så en riktigt ordentlig skillnad. Och nu beter den sig också mer rimligt. Så om jag då växlar ner till exempel och ökar varvtalet, då börjar remmen inte slira trots det högre varvet. Och laddningsregulatorn håller spänningen stabilt där på 13,8. Oavsett varv. Om jag istället då frikopplar, så sjunker varvet rejält. Men vi håller ändå 13,8 volt. Så det gör en himla stor skillnad att ha en hel generatorrem istället för en gammal sliten. Uff. Den här var verkligen hemsk. Så ja, gör inte som jag och vänta med att byta remmen till in i det sista. Hörde du minsta gnissel eller slir från remmen, då är den säkert slut. Jag var, gjorde misstaget då att tro att ja, men, den slirar bara någon minut på morgonen. Det är säkert okej, okay. Jag kan köra med den lite till. Ja, det kostade mig ett batteri och nästan ett batteri till. Jag har ju sett i den här videon att det gör en otroligt stor skillnad om man har en fräsch rem eller inte. Och jag har också passat på att testa sån här remspray som ska stoppa slir och så. Finns att köpa på, ja det finns CRC har en produkt och det finns på Biltema och sånt. Jag har köpt och testat det också, men jag har lagt in en annan video som kommer nästa vecka. I alla fall, hoppas det här kan vara till nytta. Ge gärna videon en tumme upp så blir det lättare för andra att hitta den också. Ha det så bra, god fortsättning på det nya året. Hej då!